Det är typ tre ute. Tror du kolla på den? Det var jättedumt att plocka på. I hit him in a fucking leg. Kill George Floyd, he's 15 HP. Heaven. Så hämtar du ditt paket hos i-boxen. Nej, tog hjälp! Ja, men din smä! Hiltam Zumra, Rashutin Latin, Vita Itbeli. Oj, oj, oj. Nej! Oh. Men. Jag fucking lagga! Please. Ah! Ah! Oh my god. What? Yes, behind you! Behind you! You. Not again! Fucking troll. Gnivär. What are you saying, man? I don't like black people. Boobs! Oh, boobs! Terrorists win! Oh! Oh my god! Secret! Clutcher kick! Clutcher kick! Clutcher kick! Go back and geek, back and geek. Clutch or kick? Peter. Come on, where is the one? Okay. Jag plantade bomben! Stoppa det mörker! Fan, jag är hit! Nej men... Boob. Boob, yo. Boob, yo. Och där visar vad fan det är högre ranken oss. Vad tog den? Och nu kör vi! Ah, du, de där ukrainare, de är tuffa. Jag tror att någon jävla... Jag tar den. Jag har inte pratat klart innan. Drog ett ace i Ukraina. Alltså, Bobby Cool är han. Vad är det här? When I popped up den Google Gaming. Eller hur många team finns det? Vad säger du? Det var spelaren så jag håller bro här. Jaha, de är... Jag börjar om. Även du måste rotta. Run and gun. Alltså ska jag få en ace med P90 när det var... Pro P90 player. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag gör. Are you war veteran? You sound like a war veteran. I am war veteran. How old are you, bro? I... 82. Very old man. I love big fat. Go, oh my god! What was that? Fucking heaven. See? Trust me. Nova. Sorry. Let's go! Okay. Easy! Blue go. What the fuck? Sorry, thank you for that. Someone boost? Boost? Green? I like the old cola recipe. Cocaine.
Ge mig inte sniper igen! Vad tyckte du om den låten? Double kill! Jag ska till och två med snipern! Förlåt. Förlåt. Men vi håller på att vända. Nej, förlåt. Jag ska. Men man blir ju så hypad. Kan den döda han då? Det har varit fel. 27. Springer inte och skjuter på vänner med luftgivare. Nej men att vi skjuter, ja typ. Jag måste kunna ta mig fram, vet du. Det är en... Alla. Men nej, jag är bara... Och så tog alla tre. Jävla superturk, alltså gud vad... Och jag ska bara ta upp och kasta el. Jävla steroider. Men det är det. Oj, oj, oj. Hello, hello. Who is fucking bitch? Alltså. Ja, det är alltid mig också.